Hallå där! Det är jag som är Tobias Torvid från Eurovision Song Contest huvudstad Stockholm, Sverige. Jag själv är en avgudad ESC-ambassadör and one of the most well-known faces of modern Eurovision. I've starred in Oscar and Golden Globe nominated movies, just to name a few. I'm basically entertainment royalty and I know what I'm talking about. Sveriges dominans i musik talar för sig självt. Med hela 6 vinster är vi det näst mest framgångsrika landet någonsin i Eurovision Song Contest nästan 70-åriga historia. Vi svenskar producerar låtskrivare och popstjärnor som fransmännen producerar sitt vin, italienarna sin pizza och finnarna sin sprit. Och på tal om vår granne i öst, just Finland. Landet känt för hårdrock, bastusvett och berusade skogstroll, bland mycket annat. Sedan Finland debuterade i Eurovision 1961 med bidraget Ljuset i fönstret har det inte sett särskilt ljust ut alls. Genom åren skulle Finland komma att bli den största förloraren i Eurovisions historia. 11 sista platser, flera gånger med 0 poäng. Finland deltog i över 45 år utan att lyckas vinna tävlingen en enda gång. Det skulle dröja ända till 2006 när hela Europa till slut fick totalt hjärnsläpp, som de finska monsterna i Lordi tog hem Finlands första och hittills enda seger i slager-EM. Finland stod för första gången som värd för Eurovision i Helsinki, och 2007. Precis samtidigt börjar The Downward Spiral. Ring, ring. Hello Europe, Finland calling. Not with Nokia anymore. Coincidence? I think not. The triangle of mediocrity didn't last long enough for my taste. Lyssna på det här. Mina internationella källor påstår att Europa börjar falla för UMK. Jag ska gå till botten. Ulle made me do this. Men det här. This place looks like shit. Tobias Torvid tillbaka. World-renowned actor in Oscar and Golden Globe nominated movies and the most iconic Eurovision ambassador alive and best friend of Loreen. Jag är nu på plats i Pasila för att undersöka det plötsliga intresset för UMK. Usch. 2015 slutade Finland ännu en gång på sista plats i den första semifinalen med det kortaste bidraget i Eurovisions historia. 1 minut och 27 sekunder. Tur att lidandet blev lika kort. Här ser vi till exempel 2021 den slutgiltiga poängställningen där Finland som vanligt ligger under Vänta nu. Nej, men är det blod på långfingrarna också? Det påstås nu att UMK börjar ha med bättre låtar, bättre artister som faktiskt vill vara med i programmet. Imagine that. Och att finska folket verkligen tycker om att titta på det här programmet. Tydligen så är det en hårfin gräns mellan njutning och plågeri i det här landet. Frågan är om det var Erika Wikman som single-handedly broke Finlands dry spell. Jävla häxa. Det verkar som att från ingenstans så börjar lillebror och blir stor. Ingen såg det komma. Inte ens finländarna själva, kan man tänka sig. Sverige har aldrig tidigare sett Finland som ett hot. Men det är allvar nu. Har svenska Mello stake nog att våga tänka nytt och försvara våra blågula färger där ute i Europa? Det är tur att min bästa vän och Eurovision legend Loreen ställer upp i år igen. Sällan har pressen varit så stor på en barfota artist. Lolo, I say this as a friend. Get your shit together tonight. Rädda oss ifrån ett internationellt praktfiasko. Och viktigast av allt, låt inte Finland vinna. Don't step on my court.